får du länka, bror. Bad. You guys couldn't live stream. Bad. You guys couldn't live stream. You will stay on me stream, I don't know. Ja, men du kan ju gärna stänga av mikrofonen. På OBS? Jag har inte gjort det. Nej, hur ska du gärna muta Discord i OBS? Det kan jag inte göra. Ja, jag har ju mig själv, va? Jag vet inte, jag tror att jag kan göra det. Du har tre stycken som tittar. Ah. Ja. Tack. Men det står tre tittar nu. Vad i helvete? Oh, den skulle vara privat. Jag vet inte hur jag låser. Man hör dig jättelågt. I streamen alltså. Du borde inte ens höra mig för streamen, för jag har mutat den. Eller hör man mig för streamen ändå? Ja, men lågt. Du är borta nu då? Nej. Men grejen är att det är jätte efter. Ja, då kan vi kunna köra disco. Ja, gör det.